Jag kan ta om att ni är under klockan redan. Bra. Avslag. Dörra glass. Emma. Ja. Här då. Hallå. Le då. Bra slag. Tack. Var det dörra glass? Ja. Emma hål 11 och limmar nästan pinnen. Det är bra det va? Ja. Kung. Lycka till i fortsättningen. Tack. Hej. Ella Bromé på 11:an, Hudiksvall. Ser bra ut. Jajamän, mitt i fairway. Grymt Ella. Bra. Ella Bromé, inspel på 11:an. Ser bra ut. Oj, vad vackert. Snyggt. Klåse! Nej! Den har man haft idag. Klåsa där då. Alla bollar utom Nils. Ja. Rött överallt. Vad säger du Nils Jakobsson pappa? Hur ser det ut här tycker du? Det ser bra ut. Nytt och fint här. Det där är ny och fin damm byggd här på Hudiksvalls golfklubb. Och då måste det vara kul att få hit lite sundsvallare som hälsar på. Det här är fantastiskt trevligt. Ja. Durra och Jon. Ja. Mer kan man önska. 22 ungdomar också från Sundsvall. Det är rätt bra. Mycket bra. Och vi måste ju berömma er klubb att det var så fint här runt dammen här. Bra jobbat. Ja, jag vet inte om jag kan ta åt mig. Nej, men du får hälsa vidare. Ja, jag ska göra det. Bra. Hörs. Hej.